Ja, Jakob Ankersen, en 2-0-seger hemma mot Helsingborg. Vad tycker du om matchen? Lite sådär. Vi spelar ikke ind til verdens bedste match, men vi gør, hvad der skal gøres, og gør to fine mål, og kunne vel have stængt matchen før, men vi kan være nøjet med at komme til boks på sikkerhedsbordet og ligesom køre i allsvenskan bare nu. Två fina mål var det. Berätta om ditt eget. Ett riktigt kanonskott. Ja, jag fick ganska bra träff på bollen och fint tillbaka och spelade Södern också. Så det var ett väldigt bra mål och det var liksom det som stängde matchen lite grann. Så det var väldigt bra. Ska det bli skönt med lite ledighet nu? Ja, fy fan. Det var tufft. Men vi ska inte klaga på att ha mycket matcher. Det är det som man vill som fotbollsspelare. Men det ska bli skönt att få lite break nu. Absolut. Grattis. Tack så mycket.